Kalle Hult, du gjorde debut här häromdagen. Det blev en ganska tråkig debut, men det blev en lite trevligare kväll detta. Ja, det var riktigt gött att vinna idag. Att slå Karlskoga borta, inte många lag som gör. Tre poäng var viktigt också för serien också. Du fick hoppa in när Mattias Persson försvann under matchens gång. Hur kändes det i kroppen då? Ja, jag känner mig piggare och hållkång i bås hela tiden. Och sen direkt när jag kom in så fick jag wake-up call när han boxade med ansiktet. Så jag var igång. Ja, du fick sig fram en utvisning där på Bofors-spelaren. Vad var det som hände i situationen? Ja, jag bara drev på mål och så blev han grinig för att jag stod framför målvakten. Och så jag dratt lite trash talk med han innan så han klarade inte av det då. Så du hade retat upp honom där lite innan? Ja, jag retat upp honom lite när jag stod i båset. Ja. Hur svårt är det att hålla sig kall själv i en sån situation? Ja, det beror på vilket humör man är på. Så. Det här var rätt lätt för jag åkte ner på marken direkt. Men annars kan jag ju smälta tillbaka. Men det är viktigt att vi får en mer utvisning om. När Robin Alvarez gör game winning goal under matchen så är du själv inne på isen. Du får ett plus i noteringen. Det måste väl kännas gött? Ja, det känns jäkligt gött faktiskt. Att Alvarez hänger den är ju game winning goal också. Så ja, riktigt gött att få. Känns segern säker också. Ja, hur kändes det där ute under matchen? De kom i kapp nästan hela tiden, eller kom ju inte i kapp, men de gjorde ju snabba mål efter att ni hade gått ifrån till 1-3 och 2-4 så att säga. Ja, men det känns som vi krigade på hela tiden. Vi var krigare verkligen idag. Vi var en för alla för en. Men vi sket om honom kom och gjorde mål på oss ändå. Hur känns det att vara inne i A-laget här nu då? Ja, det känns riktigt kul faktiskt. Spännande. Spela med riktiga män för en gångs skull. Med riktiga män? Det är inte så i 20 eller? Nej, det är inte samma. Man tävlar med det i A-lagshockey och så det är mycket hårdare särdueller också. Man såg på matchen också då. Det var ju mycket mer slagsmål och grinigare och sånt. Ja, ni gick ut hårt från start. Var det någonting som uttalade från tränarna på något sätt? Nej, men de var grisiga. Vi vill inte lägga oss ner. Vi som bestämmer här, även fast i bortaplan. Du är själv en riktig energispelare. Är det det du ska bidra med här i laget? Jag ska bidra, jag ska upp och tackla, jag ska forechecka, jag ska vinna puckar. Det är det jag ska göra. Och nu följer du vidare här till Mora. Det måste väl kännas riktigt gött att få åka vidare här med en seger i Karlskoga. Ja, det känns riktigt skönt att ha 3 poäng innan. Ska vi bära hem 3 poäng från Mora också?